Hej och välkomna till en ny pickakarl med mig, Kiki. Jag har fått många frågor om jag gör privata readings och för tillfället så gör jag faktiskt inte det och jag skulle vilja förklara lite grann varför. Det är nämligen så att jag har för flera år sedan bränt ut mig. Jag höll kurser, jag hade hemma tog jag emot för både andekontakt och taråläggningar. Och när man är en empat, när man är ett indigobarn, när man är en känslig person så vill man alla väl och har jättesvårt för att säga nej. Så jag brände helt enkelt ut mig. Och under många år så gjorde jag ingenting av det jag gör nu. Så jag har smugit igång det här med de här pickacard readings för att komma igång. Och jag har funderingar på att börja göra privata readings, men jag måste lära mig att säga nej. Jag måste lära mig att hitta ett sätt att jobba på som gör att jag inte bränner ut mig igen. Det räcker att någon skriver att kan du hjälpa mig, jag har lite jobbigt, så slår mitt hjärta extra hårt och det är klart att jag ska hjälpa till, men så har jag stoppat mig och tänkt att hjälper jag en så måste jag hjälpa alla. Så det är därför som jag just nu inte gör privata readings. Utan jag vill gärna göra det. Men jag måste hitta ett sätt som gagnar mig. Jag måste hitta en balans. Och jag har funderat länge på det. Men är inte riktigt redo. Och jag kommer att, om jag börjar göra privata reading så kommer jag att meddela det i någon av de här videorna som jag gör, både på YouTube och Facebook. Men som sagt, det är för min egen skull. Jag måste tänka på mig själv så att jag inte bränner ut mig igen. Det är en anledningen till varför jag just nu bara gör de här pickacard. Så då har ni fått förklaring på det. Idag så tänkte jag att korten skulle få kika lite på vad som händer under augusti månad. Hur energierna ligger till. Vad som kan hända, vad som inte kan hända. Ja, har ingen aning. Det blev massor med kort igen. Så det ska bli intressant att se vad som ligger framför just dig under augusti månad. Så jag vänder kameran så ska ni få titta på korterna och välja hög. Och så skulle jag naturligtvis passa på att tacka alla nya följare. Välkomna. Det är så roligt med att se hur prenumerationsantalet ökar. Jag blir jätteglad. Och glöm inte att trycka på prenumerationsknappen om du tittar på YouTube. Och tittar du på Facebook så glöm inte att trycka på följa-knappen. Och ni får gärna dela hej vilt överallt till era vänner. Så att de här videorna sprids. Det vore jag väldigt tacksam över. Nog om det, jag vänder på kameran så får ni titta på korterna och välja hög. Och tidsangivelse finns som vanligt så att ni kan spola fram till den hög ni valt. Och gå på magkänslan, gå på intuitionen eller använd en pendel om det känns bättre. Nu tänker jag vara tyst en stund så att ni får en chans att välja. Och har ni ändå inte hunnit valt så tryck på paus. Så där, då har du chans att välja hög här. 1 svart, 2 grön och 3 lila. Så får vi se hur energierna ligger till för dig under augusti månad. För vi är ju snart inne där igen. Det är snart höst igen och vinter och vi får snart ta fram adventsstakarna. Även om det dröjer ett tag men tiden rusar fram. Så har du nu inte hunnit valt så tryck på paus så att du kan välja i lugn och ro. För jag kör igång med hög 1 och svart. Då ska vi se hur energierna ligger till för dig som har valt hög 1 under augusti månad. Happy family!
Där känner jag att det har varit tungt, det har varit tufft, det har varit mycket känslor. Men att det kommer lätta. Det kommer bli en sammanhållning som inte har funnits förut. Det är fortfarande lite svallvågor här bland känslorna. Nu behöver det inte vara mamma, pappa, barn. Alltså den kärnfamiljen. Det kan vara vänner, bekantskapskrets eller vad det nu är som gör att men ni är en grupp människor i alla fall. Men för de flesta av er skulle jag vilja säga att det har inom familjen att göra. Men du vet bättre än jag vad det handlar om. Där det har varit ganska turbulent, men att det vänder nu. Och jag skulle vilja säga att det är du som går här och är ledare. Och för de här tre personerna går fortfarande i vattnet i sina känslor. Du på något vis, du har kunskapen inom dig så att du kan leda och hjälpa de här människorna framåt. Men det kan också vara så att du är mer stabil i dina känslor än de övriga. Så att du ser en annan bild, att du ser, du är inte fångad i din bild av situationen. Utan du ser den på ett annat sätt. Så där känner jag att du kan vara vara den som styr, inte styr, utan leder samtalen in på djupare nivåer så att saker och ting kan lösas. Men det kommer definitivt att lösas. Det är ett jättevackert kort. Ja, för ni sitter helt fast. Ni sitter fast i en situation. Och jag vill säga att det är känslomässigt. Men som sagt, det kommer lösa sig för det är mycket blått här. Det liksom skimrar kring den här personen. Så att det kommer att lösas upp. Men du behöver vara modig. Det är någonting som håller dig tillbaka. Jag vet inte om det är jantelagen som dåligt självförtroende, självkänsla som gör att du inte vågar riktigt ta tag i det här. För det känns lite grann som att det ligger lite på dina axlar att ta tag i det här. Inte så att blir en betungande uppgift utan just för att det är du som sitter med kunskapen och visdomen på ett djupare plan. Men du har inte självförtroendet att ta tag i det. Du sitter fast i dina egna känslor samtidigt som ni sitter fast i en familjen eller en vänner, en grupp människor sitter tillsammans fast i en känslomässig stagnation skulle jag vilja säga. För jag får inte något tjafs och bråk och stora konflikter utan för det här handlar om personlig utveckling för er allihopa. Det kan vara missförstånd, det kan vara att man ser på saker på olika sätt. Man menar samma saker men säger och uttrycker sig på olika sätt så att det blir missförstånd. Så att kommunikation känner jag är viktigt här. Och du behöver vara modig att först och främst frigöra dig själv ifrån det som håller dig tillbaka att våga vara den här ledaren. Och du behöver vara optimistisk. För du är den som kommer där med kunskapen. Du erbjuder kunskap till en staty här, till människor vars energier är mer stagnerade än dina egna. Dina energier är stagnerade på grund av din dåliga självkänsla eller att jantelagen sitter där på axeln och trycker ner dig. För du vet att du har mycket kunskap. Du vet att du har mycket visdom i dig. Men du låser fast dig själv på något vis. Du vågar inte riktigt. Och du behöver frigöra dig själv. Här har vi två ord.
Du behöver vara modig och du behöver frigöra dig själv ifrån det här. Här sitter du fast med band, med snören skulle jag vilja säga. Så det är inte svårt att ta sig loss ur det här. Men under månadens gång här under augusti så känner jag att du bara sitter runt ett staket där, så att det är mycket lätt för dig att bara hoppa över. Så under augusti månad så kommer det hända väldigt mycket med dig själv, samtidigt som det kommer hända mycket i den här gruppen människor som står dig väldigt nära. Det går lite hand i hand. Det är två separata saker, men jag känner att de går hand i hand. The Star. Där släpper man rädslor och man frigör sig själv. Och det, men det är också ett kort som står för framgång och lyckosamma projekt. Att man är, man vågar öppna sig. Man har himlen med sig. Man har tillit. Det är nästan så att man flyger fram här. Så att det känns som här att ju mer månaden går under augusti, så kommer du släppa taget om dina egna band här som håller dig fast, och du börjar ge smått till andra människor. För det är en månad av healing, känner jag. Det är mycket, mycket blått här. Månad av healing, och du har andevärlden med dig och som stöttar dig väldigt mycket. Jag känner att det kommer spraka och gnistra runt omkring dig. Page is four. Prinsessa av svärd. Det här kortet står för förändring. Intensivitet. Så helt klart så är augusti månad en månad för dig där det handlar om personlig förändring i dig själv, i hur du ser på dig själv. Och det kommer gynna din omgivning. Du kommer börja våga öppna upp dig och visa vem du är, visa din kunskap, visa din visdom. Och människor, känner jag, kommer börja lyssna på dig. Inte för att de inte gör det nu, de lyssnar på det nu också, men det du säger är inte riktigt det du skulle vilja säga. Du har så mycket mer som du skulle vilja förmedla, men du vågar inte riktigt. Men det kommer att bli förändring inom det. Hjärtchakrat. Nyckelordet är jag älskar. Hjärtchakrat är det chakra som förbinder oss med Moder Jord och Fader Himmel. Det är vårt huvudchakra, om man nu ska säga så. Det står för villkorslös kärlek, både till sig själv och till sig andra. Så det kommer hända otroligt mycket med dig, känner jag. En del av er kan känna att ditt hjärtchakra håller på att öppna. Ni kan känna det rent fysiskt. Att det trycker, att det pirrar, att det pulserar, att det spänner. Känner du obehag och blir orolig, ska du gå till en doktor och kolla upp det. För vi ska inte negligera det som händer runt bröstkorgen på oss. Men jag får en känsla av att det här är ditt hjärtchakra som håller på att öppnas upp. Och en del av er kommer känna det rent fysiskt. Så det här är en månad för dig där det händer otroligt mycket i ditt inre. På ett positivt sätt. Där mycket kommer släppa taget. Och sista kortet. Teach. Lära. Det är klart att du är den där visa kloka människan som kommer leda andra människor. Du tar hand om din flock, för jag tittar på den här lilla söta hunden som sitter där. Och jag känner att många av er känner, ja men inte jag, inte kan jag kan inte så mycket. Men om vi tittar här på den här, du sitter här på ett trappa. Du sitter inte längst upp där, du är inte färdig i din egen utveckling. Du är inte upplyst. Det är få av oss som är där. Men jag har sagt det förut och jag säger det igen. Vi är alla lärare och vi är alla elever. Du har kommit så långt så du sitter där på trappsteget och ger av din kunskap och din visdom till de som står nedanför ditt trappsteg, så att de kan komma upp till dig. Och det är ju barn där.
Och där får jag känslan av att någon av er eller några av er jobbar med barn. Så där har du en chans att kunna påverka barnen på ett väldigt positivt sätt. Med din ödmjukhet, med din känsla och din kärlek. För jag får också känslan att du kan gå in i en situation i en grupp människor. Och det spelar ingen roll om det är en grupp med äldre människor, medelålders, ungdomar eller barn. Så pang så kommer du in i och du anpassar dig till just de människorna som du pratar med. Den gruppen människor du pratar med. Så du hamnar på den nivån där de står på. Så det här känns inte som några problem för dig att kunna uttrycka dig rätt. Men just det här att du känner dig fången. Att du inte vågar tro på dig själv. Men som sagt, augusti månad är den månad där mycket kommer släppa inom dig. Där du börjar kunna inse och våga erkänna för dig själv vem du är, vad du kan. Och att du faktiskt bidrar till världen med det du, med din visdom och med din kunskap. Och det kan vara på alla områden. Det kan vara inom det andliga. Det kan vara inom politik. Det kan vara precis vad som helst. Men det är stora förändringar på gång inom dig. Du släpper taget. Du får insikter. Du får styrka. Den här stagnerade energin som du nu befinner dig i när du känner dig fastlåst kommer släppa. Och det kommer bli den här lyckliga familjen. Jag känner hur många bördor kommer släppa och det mentala bördor, känslomässiga bördor som du har gentemot dig själv som kommer att släppa. Nu behöver du ju inte sitta här och ha seminarium, hålla kurser eller vara, ha workshopdagar, utan det här handlar mycket mer om i det lilla, i de små samtalen. För jag tror människor kommer till dig redan nu. För du har den här karisman och den här utstrålningen som gör att människor dras till dig. Men att du vågar ändå inte riktigt öppna upp dig och visa din kunskap, visa din visdom. Men det här kommer förändras. Det är så här energierna ligger under augusti. Att det är förändring på gång där du släpper taget om ditt negativa scener om dig själv, där du trycker ner dig själv, där du inte vågar. Så ditt självförtroende kommer att öka och du kommer lösgöra dig ifrån Jante och du kommer kunna hoppa över det där staketet och vara en ledare av något slag till människor som du har i din närhet. Jag hoppas du förstod någonting av det jag sa, för det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och svart. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Välkommen hög 2 och grön, så ska vi se vad som händer under augusti månad, hur energierna ligger till just för dig. Och vi börjar med hjärtchakrat. Nyckelordet är jag älskar. Och lustigt nog så hade grupp 1 exakt samma kort, fast ur en annan kortled. Hjärtchakrat håller på att öppnas upp för dig. Du expanderar, du börjar på att se saker ur ett annat perspektiv. Både dig själv och dig andra. Jag hör att de säger ditt dömande. Jag sätter dömande inom situationstecken, för jag känner att du är ingen dömande människa. Men det här dömandet kommer att släppa ännu mer. Du kommer se bakom ridån ännu mer om vad som sker runt omkring dig och vad som är med andra människor. Att du ser helheten på ett annat sätt än vad du har gjort. För ditt hjärta håller på att öppna upp sig. Goodness of the moon. Det här handlar helt och hållet om intuitionen. Din intuition kommer kraftfullt öka. När du öppnar ditt hjärtchakra, när du börjar älska inte bara andra utan även älska dig själv, så kommer din intuition att
jag får nästan att det bara smäller till. Att den kommer öka otroligt starkt. Och att du kommer få mer information. Eller jag skulle vilja säga så här, du får information nu, men du kommer börja höra den och förstå den på ett annat sätt. För att, just för att du öppnar upp dig. Hela du. För hjärtchakrat är det chakrat som är i mitten av alla sju chakrarna, som är, vad ska jag säga, baspunkten för Moder Jord och Fader Himmel. Så att du kommer komma i balans och din intuition och din tillit kommer att öka drastiskt. Och det gör att du kommer bli mer deltagande i livet, mer deltagande i det som händer runt omkring dig. Som jag sa, du kommer se saker på ett helt annat sätt. Du kommer förstå saker på ett helt annat sätt. Det är en... Om ni ser där, så nu ska jag ta fokus. Så är det en massa händer som sitter och håller i en ring. Nu är det... Så att jag funderar om du... Jag tror att du kommer träffa en människor som är lika dig, och att ni blir en grupp människor som samlas och kommer prata och öppna upp er och lära av varandra. För en del av er blir det så att ni kommer träffa en grupp människor som är lika er, som kommer hjälpa er i er egen utveckling. Attention to the red flags. Var uppmärksam på röda flaggor, varningssignaler. Och där måste jag dra nästa kort. This could be the one. I den här gruppen av människor som du träffar, eller det kan vara någon annan människa också som kommer utifrån, så känns det som att det är en person som inte är den utger sig för att vara. Så du behöver vara uppmärksam på vad som händer och sker runt omkring dig. För jag känner att det är risk att du blir lurad. Jag får ordet övermodig, att det är en person som kommer försöka styra och ställa med dig eller med gruppen. Så att du behöver sätta ut dina antenner och vara uppmärksam, så att du inte blir sårad och skadad känslomässigt. För en del av er kan det här handla om att du träffar en ny person, att du träffar en ny kärlek. Men om jag tittar på just de här två korterna, så finns det två personer i ditt liv som är en potential kärleksrelation. Och en av dem, som sagt, utger sig för att vara den inte är. Och den andra är den personen som kan bli din livslånga partner. Det här är för någon av er. Jag måste fortsätta, för jag får inget grepp om fortsättningen på det här med ditt hjärtchakra och din intuition och det som ökar. Fem i stav. Frustration, konflikt, strid, osämja. Här får, när du öppnar upp dig, ditt hjärtchakra och din intuition, så kommer du att se det här dolda som sker bakom människor, hur de agerar emot varandra. Du kommer se det här skådespelet som utförs. Maktkampen som sker mellan människor. Hur egona slåss för uppmärksamheten. Du ser bakom ridån. Och i allt det här, för jag känner den här gruppen människorna, i allt det här så är det någon som är en vad ska jag säga, förrädare. Och någon är en potentiell partner eller en bästa vän. Men de är så snarlika i sitt sätt att vara, i sin utstrålning. Så att det kan vara svårt för dig att skilja på de här. Men en av dem är inte bra för dig. Så där lär du se lite djupare.
8 i bägare. Det här står för att man lämnar relationer, arbete eller fantasier bakom sig och att man går vidare. Så det är någonting i din omgivning, en grupp människor, där det är konflikter och strid. Men som sagt, du öppnar upp dig, du lyssnar på din intuition. Som jag sa, jag känner att den kommer smälla till. Och du kommer se bakom fasaden och du kommer lämna det här. För det gagnar dig inte. Du ser den här falskheten, det här falska skådespeleriet som sker. Och jag känner att du kommer träffa nya vänner, en ny grupp människor som är mer som du. Men jag fastnar så vid det här. Att du ska se upp för varningstecken. Jag får inget direkt till mig, men jag fastnar vid det här kortet. Så det känns som att det är viktigt att du är lyhörd. Och inte går på vad som helst. Vi fortsätter med korten här, får vi se vad som händer. Du ska tro på dig själv. Du ska erkänna för dig själv vem du är. Det här kortet står för framgång. Just att man tror på sig själv. Så det känns som att du kommer lämna det här bakom dig. Och du kommer träffa de där människorna. Som gör att du kommer få styrka och självkärlek. Kärlek till andra. För det känns som två helt olika saker. Men ändå så hör de ihop. Jag förstår det inte själv. Men jag tror att du förstår vad jag pratar om. Du behöver tro på dig själv. Och det kommer att ge dig framgång när du lämnar de här personerna bakom dig som är negativa, som drar ner dina energier, som gör att det skaver i relationen. Sadness och isolation. Det här står för sorg, besvikelse. Du kommer bli besviken på den här gruppen människor som du ser bakom fasaden på, som du trodde var ärliga. Du trodde att de var en typ av människa och deras sanna jag kommer fram och du blir besviken. Men det är ju så mycket blott i det där så att det känns som att det här som sker med de här människorna, eller människan, det kanske bara är en person också. Det är nödvändigt för din fortsatta utveckling, för att du ska komma vidare på din väg. För hon står ju här, eller han, och bara tar emot och lämnar, precis som här, lämnar det negativa bakom sig och går vidare. Så under augusti månad här så börjar du en resa mot succé, mot framgång. Ditt självförtroende kommer öka starkt tack vare att ditt hjärta öppnar och din tillit till din intuition stärks. Och du kommer lämna människor bakom dig, situationer också. Men det kommer stärka dig och det är nödvändigt att det sker. Den här personen går ju ut i havet. Men jag känner också att den säger hej och tar emot någonting. Så det du förlorar, det kommer du få tillbaka tusenfalt. Det kommer bli så mycket bättre. Jag hoppas att du förstod någonting av det vad jag sa. För det var vad jag hade till dig som valde hög, grön och 2. Och jag tackar dig för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Då ska vi se hur energierna ligger till för dig som har valt lila och hög 3 under augusti månad. Det verkar som det händer otroligt mycket på det personliga planet. I alla fall de 2 första högarna. Vi får se vad som händer för dig. Walking away. Du lämnar någonting. Du släpper taget om någonting och går vidare. Du ser dig om och jag känner en lättnad. Du går mot ljuset, mot kärleken, mot din egen frihet. Strategi. Det här känns som att det är någonting som du har funderat väldigt länge på.
Det kan vara en situation, det kan vara en person, personer, ett jobb. Det kan vara vad som helst, men du känner att nu är det nog, du har funderat länge på det här och känner att nu är det dags. Augusti månad är en månad där det händer väldigt mycket energimässigt, globalt. Den 8:e i 8:e så kommer lejonportalen att öppnas och det är en stark energiportal som kommer att öppnas, så att vi kommer att alla få ta del av den här energin som gör att vi är tvungna att göra förändringar i våra liv. Och jag får känslan att du har väntat på rätt tillfälle till att lämna det här. Och nu vågar du. Nu vågar du kasta dig ut i det okända. Det får bära eller brista. Du har ingenting att förlora. Allt att vinna. Du förlorar om du stannar kvar. För du har din egen väg som du ska gå. Du kan inte gå i andras ledband. Du kan inte tillåta dig att bli fasthållen av andras människors känslor. Ja, du kommer att separera dig från någon, några, en situation. Det är oundvikligt. Tiden är mogen nu. Det du har gått och tänkt på länge och funderat, en förändring, det är dags nu. För att du ska kunna komma vidare. Det får bära eller brista. Och för en del av er så handlar det om en partner. Ni kommer hitta en ny kärlek. Och för er som det inte handlar om en partner, så den här nya kärleken, det du lämnar bakom dig, det du separerar dig ifrån, det kommer ge dig ny kärlek överlag, kärlek till dig själv, kärlek till livet. Du har ingenting att förlora på det. Som sagt, du har gått länge och tänkt och funderat men inte vågat. Men nu är det dags. Du har ingenting att förlora på det. Så är du fortfarande tveksam så skulle jag vilja säga, släpp tveksamheten. Gör det som är bäst för dig. För du behöver tänka på dig själv. För du är den viktigaste personen i ditt liv. Och mår inte du bra så mår du inte bra. Och då mår inte människor runt omkring dig inte heller bra. Så det är dags att göra den här förändringen som du har gått och funderat på väldigt, väldigt länge. Kung i svärd. Och för det där kortet, jag bara ser ärkeängel Mikael. Så han är definitivt med dig och stöttar dig i det här. Han är ärkeängeln bland annat över polis och lag och ordning. Så jag känner att nu ska det bli ordning på torpet. Det här är nödvändigt, det här behöver du göra. Men kung i svärd är också ett kort som står för att man är ganska säker och en stark och beslutsam person. Så att du kommer att komma till det här stadiet i den här planeringen som du har haft. Så kommer du känna att nej, nu jädrar, nu är det verkligen dags. Det kan inte bli annat än bra. Sju är bägare. Det här handlar lite om att man har byggt drömslott, illusioner. Men det står också för möjligheter. Så vad det än är för någonting som du går ifrån, så har din tvekan att inte ha gått tidigare varit att förhoppningen om att det ska bli bättre. Och jag ser att det blinkar i kameran. Jag hoppas att ni ser det också. Och det är inte taklampan som blinkar. Jag tar det som en bekräftelse på att andevärlden är här och styrker det jag säger. Du har trott att du har kunnat förändra den här, vad det nu är när du lämnar för någonting. Att du ska kunna göra det bättre, att du ska kunna förändra situationen, personen. Men du har insett att det är lönlöst. Så samtidigt i den här hoppet, drömmen att det ska kunna bli bättre, så har du haft en
fundering på om att det inte är dags att avsluta det hela. Precis som det här kortet säger, att du blir beslutsam att du avslutar. Du står där med bestämdhet med svärdet där. Och här känner jag inga tveksamheter, utan du bara tittar en sista gång bakåt och går därifrån. Och det är då din healingprocess börjar med dig själv. Din inre, ditt hjärta öppnas upp. Du kommer att bli en helt annan person. Jag känner en suck av lättnad. Du kommer att bli dig själv. Du kommer öppna upp draperierna där som har hållit dig tillbaka. Och dina känslor som har hållit dig tillbaka. Och bli dig själv. Du kommer helas. Du kommer läka. Jag känner hur hela ditt system kommer energimässigt att börja flöda. Så att du kan gå din väg och göra din grej. Göra det du önskar. Utan att någonting håller dig tillbaka. Utan att någon tar snubbelsteg. Jag fick att någon sätter ut foten när det går så att du snubblar. Någon har medvetet förstört för dig. För att de vill att du ska vara på deras sätt. Men det funkar inte i längden. Men det kan bli en utmaning. Det känns som att det du lämnar, det är inte bara att packa väskan och gå, utan du kommer att få slåss för lite grann för din frihet. Och där känner jag ärkeängeln Mikael, lag och ordning. Stå upp för dig själv. Ge inte den andra personen makten över dig, utan var stark. Gå inte in i konflikter. Andra personer kommer att försöka skapa konflikter och trycka ner dig. Men lägg ingen energi på det. Du behöver inte ens svara. För om man inte vill att elden ska brinna, så lägger man inte ved på glöden. Utan bara, jag känner det, bara gå. Bara var tyst, säg ingenting. Gå inte in i argumentationer. För du behöver inte försvara dig själv. Du behöver inte försvara varför du gör som du gör. De andra personerna lever i sin egen lilla värld. Alltså, de lever i den här lilla bubblan. Men du lever här utanför, just i det här lila. Så känner du en tvekan, så känner jag att det är dags att du gör det du har funderat länge på. Men som sagt, det kommer inte bli en dans på rosor. Men gå inte in i konflikter. Det blir vad du gör det till. Går du in i argumentationer och svarar på andra människors, ja, det sätt de försöker få igång en konflikt med dig, en argumentation. En del kommer göra allt de kan för att trycka ner dig. Och där känner jag att där blir det vad du gör det till. Vänd ryggen och gå. Säger du ett enda ord, då är det kört. Då är det kört. Då blir det en diskussion som inte blir snäll. För det här är nödvändigt. Det är din healingsprocess. Separation. Ny kärlek till dig själv. Det kan vara också att du har träffat någon annan. Men just det här närmare. Bara kasta dig ut och ha tillit till att det du har planerat, det du har tänkt på, det du har funderat på är rätt. För han står där med en blomsterbukett i handen. Och han faller inte ner. Utan står stadigt i sig själv. I sin egen. Han är förankrad i sig själv. Och jag känner att det är det som kommer hända med dig. Om du gör det du har tänkt. Det du har planerat. Jag hoppas du förstod någonting av det jag sa. För det var vad jag hade till dig som valde hög 3 och lila. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!